Sorry, Carlos. Carla. Det är en del här som turnén fick i ansiktet. En del har splittrat sig. Men polisen kommer in väldigt starkt. De knuffade runt. Små barn man knuffade runt också. Men det hettar till sig här borta. Jag har inte så mycket procent, men jag ska försöka fånga så mycket som jag kan. Det här är på väg att urarta sig. Poliserna och ordningsvakterna sätter upp så här, alltså, vad säger man för att det är ett led. Det här går aktivt, alltså här inne. Folk fattar inte, det är så mycket känslor här borta just nu. Alla som är här borta, walla, alla våra allierade, shoutout till dem. Men ärligt, det kommer spåra ut snart alltså. Jag ska försöka fånga så mycket som det går. Men som ni ser här, poliserna har stängt. Jag tror inte man kan få komma ut härifrån. De har hjälmarna på sig. Det betyder snart det kommer hända någonting. Jag ska spara den online så att ni kan senare kolla på den också. Men det här började som en fredlig demonstration, men den har urartat. Det här kan spåra ur. Jag ska försöka gå in. En sak som är lite hackigt, det är lite lax där. Varför gör de här Adam så här mycket senare? Det enda som får ut senare, det är vi. Valla. Men chill. De har spärrat av sidan här. Som ni ser, vi kan inte komma in. Vi kan inte komma in. Jag kan inte komma in. De har spärrat. Det är bara små barn där. Jag har för mig att de ska spraya. De håller på att spraya. Nej, hallå, shit. Vad är musen? Chilla, bro. Ordningsvakterna har satt upp ett här. Jag kan inte gå in. Vad säger du då? Min bror. Han får inte komma in och hämta sin kompis. Som ni ser här, poliserna har omringat de som demonstrerar. Polis kan ha också. Va? Det här är kutt. Men jag gör mitt allra bästa för att fånga det här. För er som kan, skärmen spelar också. Jag vill jättegärna att det här liven stannar kvar. Kom i det här. De får inte gå ut, verkar det som. Ifall de vill gå ut, det finns den sidan, alltså man kan ju gå ner. Men denna sida, jag kan inte gå in mot dem. Jag ska försöka gå från andra sidan. Jag ska försöka. Benny pekar inte fingret, men vi vet vad vi gör istället. Ta all them pagans out there. All them pagans. We don't like them pagans. All these pagans.
Pagans, pagans, pagans. Infúsate. Let go, let go. Anledningen för att jag inte vill gå härifrån är för att jag vill fånga det här. Polisbrutalitet finns här i Sverige. Det här sker i Sverige. Det här är inte ovanligt. Här springer de. Här springer de. De springer. Vad är det som sker? Vad är det som sker? Poliserna? Jag kan inte gå närmare. Jag kan inte gå närmare. Polisen där skriker ej. Han ropar ej. Han ropar något. Ordningsvakt, det har hänt någonting, grabbar. Det har hänt någonting. Vi följer efter. Vi följer efter. Vi följer efter. Nu är ett reportage. Där. Vi måste in. Vi måste in. Tack, tack, tack. Jag är inne. Jag är inne just nu. My guy telling me, yeah, yes, yes. Let's go. Black Lives Matter. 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 What are you telling me, man? Let's go. Chilla, chilla, chilla. De kommer att attackera oss, bra, vänd er. Chilla till dig, bro. Chilla till dig, bro. Bra. Chilla till dig. Folk tänker inte, vi går inte senare. Reportage fortsätter fortfarande. Zaki Nyes kanal, Zaki Nyes kanal. In the end, my friends, Black Lives Matter. Ni ser gott folk, pepparspray där, pepparspray här. Förlåt syster, min syster här inne är live, jag ska på med masken. No corona, no corona. Shit is going down. Jag ska försöka få en bättre vinkel. Jag ser sig ta bild här. Det luktar mer än corona här. Det luktar svett. Det luktar svett. Det luktar svett. Det luktar svett. Rör mig inte du. Chilla. Rör mig inte. Rör mig inte du också. Inte eller du. Det luktar svett. Det luktar svett. Det luktar svett. Det luktar svett. Kungsgatan, Kungsgatan. Händer det något i Kungsgatan? Jag går ut därifrån, jag går ut. Det verkar som att alla tittar på sig just nu.
Zack reportage. Let's go. De marscherar i Kungsgatan. Let's go. Pepparspray. Yes, sister. What are you telling me, man? Henry, brother. Bro, live. Vi såg din innan, Anna. Vi lägger sån här. Men jag sparar den här liven, okej? Okay?